Hej, Kristina Berger heter jag, Kiki kort och gott. Jag är ursprungligen från Örnsköldsvik men har efter 10 år i Stockholm nu valt att flytta hem till Norrland och till Östersund. Jag är på väg till mitt jobb nu som vd för Cygni Östersund. Cygni är ett IT-konsultbolag som finns i Stockholm och Göteborg. Och nu har vi valt att etablera oss här i Östersund. Och en av anledningarna till det är det väldigt positiva företagsklimat som råder här. Jag tror det grundar sig på alla engagerade människor som finns här. Och det är också en av anledningarna varför jag och min familj valde att flytta hit. För att det är så otroligt positivt och välkomnande här. Andra anledningar stavas väl egentligen livskvalitet. Och det baseras på närheten till natur och fjäll, den här utsikten på väg till jobbet, bättre boende, ingen pendling, ett snöbollskast bort till mina syskon och syskonbarn. Vi har helt enkelt hittat hem.